Åk längre ner till blå linjen. Bra. Okej, Tia. Kom ihåg vad jag sa nu då. Tatuering eller piercing som du ångrar? Jag hade en på bröstet, en Clio eller något sånt som jag har haft 14 bastet. Men den har jag tatuerat över en stor. Du har ingen klickat namn här? Nej, det har jag tror jag inte. Ja, ja. Oh, I need you. Oh, I need you.
jättejobbigt. Kom igen nu, tryck på! Tryck på! Bra. Kom igen, Tuva!